Kalén var med på bra, men han var skymd där. Oj! Där har vi snabbt mål. Det tog inte. Här har vi. Oh, nu kommer man nästan in mitt för Jörgel. Efter avblåsning. Blås effektiva till att hålla ut. Bollen ska hemma på utsidan. Har vi en utanväl till Wallin. Och försöker att den håller. Borås på utsidan. Och där gör man mål trots allt. Bollen som han räddar. Ja, där är man alldeles för givmild med pucken. Ja. I powerplay är man fjantar sig en meter innanför blå. Hållot. Nyman, Arvidsson, där var man nära. Och där var Pontus utanför. Kommer Pontus Johansson igen. Ja, och han sätter den i krysset. Tredje gången gilt. Ja. Före periodpaus. Ja. Ja. Snabbt och skickligt och där gör man mål. Ja. Så att backarna måste vända sig. Sätter bara en för stånd på chans att sätta en puck mot. Ja, där är man och hugger. Fart på spelet. Ja, det var mycket bra. Det sätter han där, Joel Wahlgren. Han hittar samma kryss som i... Ja, det var ett bra powerplay. Det var ingen som kladdade med puck, utan han gick från klubba till klubba. Mm. Det var riktigt bra. Snyggt powerplay. Bra för matchen, bra för Boden. Ja, förlust. Man håller trycket fortfarande i anfall så. Och där gör man mål! Det var viktigt för matchen. Ja, det var viktigt. 4-4 när man jagar mål framåt. Lägger man ner pucken djupt. Wahlgren har hämtat. Och han lägger den på Storp. Eller på. Han är inne till öppningen där. Oj, ribban. Ja, bra tekning. Ja. Det var riktigt bra målchans. Ja, han är het idag, Felix. Dahlmot. Det fanns en lucka i krysset. Ja, han försökte på den. Ja, de krig. Ser ut som att Boden har tagit en timeout. Ja, vi ska se. Boden vinner tekningen. Och där lägger Dahlmot in den i krysset igen. Det var ett coachmål. Ja, det är fortfarande 4-15 kvar. Och det var... Man får inte släppa in ett enkelt mål nu som Bodensar, utan nu måste man djupt ner och jobba. Ja, nu ska vi se. Öglund som är ner och jobbar och krigar. I vanlig ordning. Och Dahlroth gör mål igen! Vi har utsett matchens lirare. Ja, det kan vi väl säga. Ja, det är otroligt. Ja, det... Ishockey är speciellt. Han står i ansiktet på Varolin och styr in den där. Jag måste berömma Per. Han har kört Felix i storverkare. Ja, och så har vi en icing här. Vinner faktiskt pucken där. Pucken tillbaka från Bodens sida. Oj, stolpen! Försöker ta sig in på kasse. Åh, oh, där har man fantastiskt fina lägen. Två chansartat, väldigt chansartat. Ja, det... Det kan gå hur som. Ja, det... Fast hon är själv på returen. Upp till Granberg som skjuter. Oj! Nej, var det nära. Där har Borås först tur faktiskt. Och så sedan, ja han... 2-1. Ja, men 2-1. Ja, där missar man det bara. Få in lite fräscht manskap, men Boden kommer in med fart. Ja, där har man läge. Och där missar man öppet mål. Några heta chanser. Mm. Och Hjelm har gjort kvalificerade räddningar. Ja, Boden får längd på anfallen. Vi ser här. Ja, Linus i stolpen.
pucken under kontroll. Och där har en styrning upp i mittzon. Tittar man in till Wallin som skjuter i mål. Wallin gör mål. Ja, det var kul. Fjärde line. Ja, 17:28 står klockan på. Ja, och Barolin får kapitulera. Efter spelet i förra perioden och starten här så var det ju rätt trist. Mm. Men man kan ju förstå boråsarnas besvikelse som ledde, ja, klart. Oja, oja.